Nils Kristensson föddes sommaren 1870 på Vallkärra 4 där föräldrarna hade ett mindre jordbruk innan de flyttade till Fjelie. Nils växte upp som enda barnet i familjen och när han var i tioårsåldern flyttade familjen tillbaka till Vallkärra. 18 år gammal lärde sig Nils att spela fiol av Anders Svensson som bodde på Krutmöllan. Svensson som var en duktig fiol och klarinettspeleman anlitades gärna till bröllop och andra festligheter i hembygden. Genom Anders Svensson kom Nils i kontakt med andra spelemän, som Anders Andersson i Stävje som kallades den skickligaste av de gamle, och Christer Paulsson i Vallkärra. Nils Kristensson ville inte bli lantbrukare och när han var cirka 40 år gammal lät han upphöra bostadshuset Stjärnelund där han öppnade en populär och välsorterad lanthandel. När försörjningen var ordnad kunde Nils ägna sig åt sitt verkliga intresse, musiken. Han lärde sig hantera många instrument, men det blev sällan som blev hans huvudinstrument. Han bildade Vallkärra musiksällskap som bestod av tolv musiker, varav några kom från Lund. En av medlemmarna var det musikaliska underbarnet Knut Erman från Thornhills gård i Valkära torn som sedermera blev musikdirektör och verkade som konsertsångare i Göteborg där även var organist i kyrkan. Även om själva orkestern bara bestod av tolv medlemmar uppgick hela musikssällskapet till över 200 betalande medlemmar. Nils Kristensson som komponerade egna danslåtar, polkor, masurkor och valser levde som unkar hela sitt liv och musiken fick ersätta kärleken. Om Nils kan också berättas att han var en duktig släktforskare, fotograf och biodlare. Han avled sommaren 1941, knappt 71 år gammal. På hans födelsedag den 30 juni utdelas var femte år musikstipendier till ungdomar. Nils Kristenssons sista hälsning var ”musik är vid alla tillfällen välkommen vid min grav”.